Annie här är tre gånger så gammal som sin lillebror. Vilken är proportionen mellan syskonens ålder? Så om man tittar på Annies ålder och tittar på förhållandet mot hennes lillebror. Då ska jag ju ta hennes ålder som är tre gånger så mycket mot lillebroderns ålder. Och då blir det här förhållandet, den här proportionen blir tre till ett. Om man däremot hade sett det som man jämför lillebrorens ålder med Annis ålder så hade det blivit 1 genom 3, alltså 1 till 3. Så antingen skriver man det eller så skriver man det beroende på hur man tittar på den här proportionen.